Spöke. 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 Gammal. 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 Ge råd. Ge råd. Ge råd. Ge råd. Skörda. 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 Riktning. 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 Korsa. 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 Slå. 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 Lögn. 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 Tak. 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 Halv. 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 Spöke. Spöke. Gammal. Gammal. Ge råd. Ge råd. Skörda. Skörda. Riktning. Riktning. Korsa. Korsa. Slå. Slå. Lögn. Lögn. Tak. Tak. Halv. Halv. Begrava. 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 Liknande. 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 Batteri. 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 Pistol. Pistol. Pistol.
Pistol. Hela. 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 Dyr. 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 Istället. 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 Yttre. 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 Glas. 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 Tåg. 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 Begrava. Begrava. Liknande. Liknande. Batteri. Batteri. Pistol. Pistol. Hela. Hela. Dyr. Dyr. Istället. Istället. Yttre. Yttre. Glas. Glas. Tåg. Tåg. Säkert. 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 Hjärta. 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 Får. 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 Enkel. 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 Besluta. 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 Gemenskap. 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 Procent. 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 Eftersläpning. Eftersläpning.
Eftersläpning. Eftersläpning. Kontor. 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 Färsk. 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 Säkert. Säkert. Hjärta. Hjärta. Får. Får. Enkel. Enkel. Besluta. Besluta. Gemenskap. Gemenskap. Procent. Procent. Eftersläpning. Eftersläpning. Kontor. Kontor. Färsk. Färsk. Folkmassan. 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 Försvinna. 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 Kedja. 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 Hälsa. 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 Framtida. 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 Föreslå. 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 Skäla. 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 Behaglig. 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 Regn. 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 Tindra. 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 Folkmassan. Folkmassan. Försvinna. Försvinna. Kedja.
Kedja. Hälsa. Hälsa. Framtida. Framtida. Föreslå. Föreslå. Skäla. Skäla. Behaglig. Behaglig. Regn. Regn. Tindra. Tindra. Tystnad. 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 Vård. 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 Fästa. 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 Klimat. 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 Återförening. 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 Värdefulla. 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 Jordbävning. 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 Mening. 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 Oskar. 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 Tillfälligt av. Tillfälligt av. Tillfälligt av. Tillfälligt av. Tystnad. Tystnad. Vård. Vård. Fästa. Fästa. Klimat. Klimat. Återförening. Återförening. Värdefulla. Värdefulla. Jordbävning. Jordbävning. Mening. Mening. Oskar. Oskar. Tillfälligt av. Tillfälligt av.
Typ. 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 Fylla. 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 Skräp. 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 Tung. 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 Blåsa. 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 Fyra. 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 Snabb. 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 Is. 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 Perfekt. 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 Västra. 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 Typ. Typ. Fylla. Fylla. Skräp. Skräp. Tung. Tung. Blåsa. Blåsa. Fyra. Fyra. Snabb. Snabb. Is. Is. Perfekt. Perfekt. Västra. Västra. Avvika. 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 Spara. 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 Gräs. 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 Århundrade. Århundrade. Århundrade.
århundrade översvämning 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 berättelse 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 semester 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 skillnad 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 vikort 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 ton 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 avvika avvika spara spara gräs gräs århundrade århundrade översvämning översvämning berättelse berättelse semester semester skillnad skillnad vikort vikort ton ton sittplats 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 verklig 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 mot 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 komisk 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 musiker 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 uppskatta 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 östra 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 lugna lugna
Lugna. Lugna. Orsak. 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 Sydlig. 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 Sittplats. Sittplats. Verklig. Verklig. Mot. Mot. Komisk. Komisk. Musiker. Musiker. Uppskatta. Uppskatta. Östra. Östra. Lugna. Lugna. Orsak. Orsak. Sydlig. Sydlig. Nivå. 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 Sänka. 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 Förlåta. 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 Klassisk. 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 Upptäck. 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 Middag. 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 Distans. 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 Dopp. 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 Få ett utbrott. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Flyg. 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 Nivå. Nivå. Sänka. Sänka. Förlåta.
Förlåta. Klassisk. Klassisk. Upptäck. Upptäck. Middag. Middag. Distans. Distans. Dopp. Dopp. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Flyg. Flyg. B. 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 Fuska. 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 Fel. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Välgörenhet. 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 Hjärna. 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 Sinne. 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 Utföra. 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 Slutet. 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 Brun. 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 B. B. Fuska. Fuska. Fel. Fel. Bortsett från. Bortsett från. Välgörenhet. Välgörenhet. Hjärna. Hjärna. Sinne. Sinne. Utföra. Utföra. Slutet. Slutet. Brun. Brun.
kaffe. Baka. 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 Spela teater. Spela teater. Spela teater. Spela teater. Behandla. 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 Klasskompis. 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 Effekt. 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 Fart. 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 Teknologi. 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 Bli. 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 Skjut. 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 Baka. Baka. Spela teater. Spela teater. Behandla. Behandla. Klasskompis. Klasskompis. Effekt. Effekt. Fart. Fart. Teknologi. Teknologi. Bli. Bli. Skjut. Skjut. Förorena. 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 Tal. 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 Kontrollera. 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 Sjunka. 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 Misslyckas. Misslyckas.
Misslyckas. Misslyckas. Utbyta. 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 Låg. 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 Enorm. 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 Upprörd. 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 Burk. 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 Förorena. Förorena. Tal. Tal. Kontrollera. Kontrollera. Sjunka. Sjunka. Misslyckas. Misslyckas. Utbyta. Utbyta. Låg. Låg. Enorm. Enorm. Upprörd. Upprörd. Burk. Burk. Experimentera. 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 Utlänning. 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 Duktig. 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 Känsla. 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 Verka. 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 Traditionell. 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 Skydda. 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 Tillåta. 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 Medel.
Medel. Medel. Medel. Leda. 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 Experimentera. Experimentera. Utlänning. Utlänning. Duktig. Duktig. Känsla. Känsla. Verka. Verka. Traditionell. Traditionell. Skydda. Skydda. Tillåta. Tillåta. Medel. Medel. Leda. Leda. Hav. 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 Silver. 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 Här. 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 Mynt. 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 Dal. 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 Erfarenhet. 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 Särskild. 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 Borgmästare. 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 Kust. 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 Otrolig. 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 Hav. Hav. Silver. Silver. Här. Här. Mynt. Mynt.
Dal. Dal. Erfarenhet. Erfarenhet. Särskild. Särskild. Borgmästare. Borgmästare. Kust. Kust. Otrolig. Otrolig. Kör. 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 Synd. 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 Allmän. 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 Kläcka. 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 Kejsare. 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 Därför. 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 Bälte. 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 Strejk. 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 Röst. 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 Svartsjuka. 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 Kör. Kör. Synd. Synd. Allmän. Allmän. Kläcka. Kläcka. Kejsare. Kejsare. Därför. Därför. Bälte. Bälte. Strejk. Strejk. Röst. Röst. Svartsjuka. Svartsjuka. Plötslig. Plötslig. Plötslig.
Plötslig. Betygsätta. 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 Allvarlig. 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 Tegel. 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 Svan. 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 Stilig. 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 Känguru. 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 En. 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 Antingen. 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 Regelbunden. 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 Plötslig. Plötslig. Betygsätta. Betygsätta. Allvarlig. Allvarlig. Tegel. Tegel. Svan. Svan. Stilig. Stilig. Känguru. Känguru. En. En. Antingen. Antingen. Regelbunden. Regelbunden. Skatt. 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 Hoppa. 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 Bred. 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 Serier. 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 Värld. Värld.
Värd. Värd. Välja. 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 Kvaksalvare. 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 Flygbolag. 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 Tapet. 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 Båt. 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 Skatt. Skatt. Hoppa. Hoppa. Bred. Bred. Serier. Serier. Värd. Värd. Välja. Välja. Kvaksalvare. Kvaksalvare. Flygbolag. Flygbolag. Tapet. Tapet. Båt. Båt. Resultat. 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 Inse. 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 Styrelse. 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 Trafik. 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 Ansträngning. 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 Se. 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 Titel. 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 Gång. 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 Redan.
Redan. Redan. Redan. Kuvert. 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 Resultat. Resultat. Inse. Inse. Styrelse. Styrelse. Trafik. Trafik. Ansträngning. Ansträngning. Se. Se. Titel. Titel. Gång. Gång. Redan. Redan. Kuvert. Kuvert. Eftersom. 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 Norr. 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 Teater. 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 Bita. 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 Mäta. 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 Utomlands. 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 Spegel. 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 Producera. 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 Gråa. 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 Nationell. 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 Eftersom. Eftersom. Norr. Norr. Teater. Teater. Bita. Bita.
Mäta. Mäta. Utomlands. Utomlands. Spegel. Spegel. Producera. Producera. Gråa. Gråa. Nationell. Nationell. Enkel. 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 Visdom. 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 Snarare. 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 Bedöma. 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 Stil. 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 Nervös. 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 Förhindra. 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 Bibliotek. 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 Ingenstans. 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 Tjuv. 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 Enkel. Enkel. Visdom. Visdom. Snarare. Snarare. Bedöma. Bedöma. Stil. Stil. Nervös. Nervös. Förhindra. Förhindra. Bibliotek. Bibliotek. Ingenstans. Ingenstans. Tjuv. Tjuv. Klok. Klok. Klok.
Klok. Fördröjning. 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 Inbjudan. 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 Våt. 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 Moln. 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 Fortfarande. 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 Tryck. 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 Ensam. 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 Herre. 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 Erövra. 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 Klok. Klok. Fördröjning. Fördröjning. Inbjudan. Inbjudan. Våt. Våt. Moln. Moln. Fortfarande. Fortfarande. Tryck. Tryck. Ensam. Ensam. Herre. Herre. Erövra. Erövra. Måla. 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 Hotell. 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 Oberoende. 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 Kort. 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 Fiktion. Fiktion.
Fiktion. Fiktion. Fastan. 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 Glad. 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 Byggare. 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 Varken. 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 Någonsin. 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 Måla. Måla. Hotell. Hotell. Oberoende. Oberoende. Kort. Kort. Fiktion. Fiktion. Fastan. Fastan. Glad. Glad. Byggare. Byggare. Varken. Varken. Någonsin. Någonsin. Kosta. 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 Fett. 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 Undra. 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 Vänskap. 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 Utnämning. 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 Källa. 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 Kran. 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 Brevvän. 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 Förutom.
Förutom. Förutom. Förutom. Ljus. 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 Kosta. Kosta. Fett. Fett. Undra. Undra. Vänskap. Vänskap. Utnämning. Utnämning. Källa. Källa. Kran. Kran. Brevvän. Brevvän. Förutom. Förutom. Ljus. Ljus. Rosa. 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 Inuti. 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 Fras. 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 Längs. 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 Långt. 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 Diamant. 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 Domstol. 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 Rött. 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 Medlem. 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 Snabbt. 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 Rosa. Rosa. Inuti. Inuti. Fras. Fras. Längs. Längs.
långt långt diamant diamant domstol domstol rött rött medlem medlem snabbt snabbt vägg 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 vägra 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 ledare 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 på bunden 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 energi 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 drift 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 trä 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 cykel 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 flagga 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 vägg vägg vägra vägra ledare ledare på bunden bunden energi energi drift drift trä trä cykel cykel flagga flagga verkligt verkligt verkligt
Verkligt. Återvinna. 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 Förvänta. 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 Vind. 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 Telefon. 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 Tryck. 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 Tur. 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 Ankunge. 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 Område. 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 Skäl. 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 Verkligt. Verkligt. Återvinna. Återvinna. Förvänta. Förvänta. Vind. Vind. Telefon. Telefon. Tryck. Tryck. Tur. Tur. Ankunge. Ankunge. Område. Område. Skäl. Skäl. Ärliga. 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 Trumma. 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 Skog. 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 Återanvändning. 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 Rapportera. Rapportera.
Rapportera. Rapportera. Penna. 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 Minus. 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 Rad. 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 Problem. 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 Smälta. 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 Ärliga. Ärliga. Trumma. Trumma. Skog. Skog. Återanvändning. Återanvändning. Rapportera. Rapportera. Penna. Penna. Minus. Minus. Rad. Rad. Problem. Problem. Smälta. Smälta. Fängelse. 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 Trött. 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 Mänsklig. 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 Ära. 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 Älskad. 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 Kurs. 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 Andas. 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 Tränare. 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 Kontanter.
Kontanter. Kontanter. Kontanter. Sten. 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 Fängelse. Fängelse. Trött. Trött. Mänsklig. Mänsklig. Ära. Ära. Älskad. Älskad. Kurs. Kurs. Andas. Andas. Tränare. Tränare. Kontanter. Kontanter. Sten. Sten. Beta. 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 Någonstans. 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 Dirigent. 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 Systemet. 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 Artikel. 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 Komplett. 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 Ärlighet. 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 Klocka. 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 Skämma bort. Skämma bort. Skämma bort. Skämma bort. Helst. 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 Beta. Beta. Någonstans. Någonstans. Dirigent. Dirigent. Systemet. Systemet.
Artikel. Artikel. Komplett. Komplett. Ärlighet. Ärlighet. Klocka. Klocka. Skämma bort. Skämma bort. Helst. Helst. Låna. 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 Hemsida. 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 Organisation. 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 Förklara. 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 Kalender. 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 Anka. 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 Hjälm. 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 Dyka. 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 Ändamål. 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 Smutsig. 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 Låna. Låna. Hemsida. Hemsida. Organisation. Organisation. Förklara. Förklara. Kalender. Kalender. Anka. Anka. Hjälm. Hjälm. Dyka. Dyka. Ändamål. Ändamål. Smutsig. Smutsig. Göra. Göra. Göra.
Göra. Temperatur. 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 Vinge. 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 Ful. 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 Handikappade. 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 Tro. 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 Bana. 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 Håll. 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 Maskin. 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 Nedan. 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 Göra. Göra. Temperatur. Temperatur. Vinge. Vinge. Ful. Ful. Handikappade. Handikappade. Tro. Tro. Bana. Bana. Håll. Håll. Maskin. Maskin. Nedan. Nedan. Tidskrift. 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 Stiga. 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 Stilla. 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 Bärbar. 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 Rörelse. Rörelse.
Rörelse. Rörelse. Olycka. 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 Jord. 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 Vinna. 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 Svår. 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 Katastrof. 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 Tidskrift. Tidskrift. Stiga. Stiga. Stilla. Stilla. Bärbar. Bärbar. Rörelse. Rörelse. Olycka. Olycka. Jord. Jord. Vinna. Vinna. Svår. Svår. Katastrof. Katastrof. Girig. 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 Badrum. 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 Börja. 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 Lura. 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 Språk. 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 Port. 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 Gåva. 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 Ont. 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 Gräv.
Gräv. Gräv. Gräv. Separat. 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 Giring. Giring. Badrum. Badrum. Börja. Börja. Lura. Lura. Språk. Språk. Port. Port. Gåva. Gåva. Ont. Ont. Gräv. Gräv. Separat. Separat. Ägare. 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 Verktyg. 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 Bördig. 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 Mysterium. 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 Beställnings. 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 Huvudstaden. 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 Gardin. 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 Få. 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 Faktum. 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 Aveny. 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 Ägare. Ägare. Verktyg. Verktyg. Bördig. Bördig. Mysterium. Mysterium.
Beställnings. Beställnings. Huvudstaden. Huvudstaden. Gardin. Gardin. Få. Få. Faktum. Faktum. Aveny. Aveny. Betala. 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 Krig. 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 Skamsen. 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 Flygplats. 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 Kryddad. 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 Räkna. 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 Gud. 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 Långsam. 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 Häst. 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 Flygplan. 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 Betala. Betala. Krig. Krig. Skamsen. Skamsen. Flygplats. Flygplats. Kryddad. Kryddad. Räkna. Räkna. Gud. Gud. Långsam. Långsam. Häst. Häst. Flygplan. Flygplan. Kraft. Kraft. Kraft.
Kraft. Kyckling. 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 Fläkt. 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 Kultur. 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 Objekt. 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 Önskar. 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 Öka. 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 Fotboll. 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 Landa. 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 Medan. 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 Kraft. Kraft. Kyckling. Kyckling. Fläkt. Fläkt. Kultur. Kultur. Objekt. Objekt. Önskar. Önskar. Öka. Öka. Fotboll. Fotboll. Landa. Landa. Medan. Medan. Fjärdedel. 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 Anta. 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 Frihet. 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 Knappast. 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 Materia. Materia.
Materia. Materia. Instruktör. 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 Vetenskaplig. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Fortsätta. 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 Öslig. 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 Fjärdedel. Fjärdedel. Anta. Anta. Frihet. Frihet. Knappast. Knappast. Materia. Materia. Instruktör. Instruktör. Vetenskaplig. Vetenskaplig. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Fortsätta. Fortsätta. Öslig. Öslig. Advokat. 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 Bland. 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 Bränna. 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 Imponerande. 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 Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Kommunikation. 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 Nuvarande. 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 Miljon. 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 Kapten.
Kapten. Kapten. Kapten. Förstöra. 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 Advokat. Advokat. Bland. Bland. Bränna. Bränna. Imponerande. Imponerande. Tappar bort. Tappar bort. Kommunikation. Kommunikation. Nuvarande. Nuvarande. Miljon. Miljon. Kapten. Kapten. Förstöra. Förstöra. Borsta. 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 Café. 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 Tillväxt. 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 Åsikt. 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 Kaka. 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 Sovande. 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 Plånbok. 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 Staty. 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 Tävling. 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 Bageri. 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 Borsta. Borsta. Café. Café. Tillväxt. Tillväxt. Åsikt. Åsikt.
Kaka. Kaka. Sovande. Sovande. Plånbok. Plånbok. Staty. Staty. Tävling. Tävling. Bageri. Bageri.